Man ska egentligen ha en motorbåt, en sån här stor jävel. Vänta. Ja, där är det. Ja, sorry. Jag tror jag har vapen, så det går nog fint. Bara ta vapen mitt med dig för säkerhets skull. Ja, ah, okej. Okay. Ska bara ha, du bara ha det ute, sant? Ja, ha det ute. Jag kan ju inte landa dig där, det är den lättaste platsen att landa. Jag landar inte skickligt, bara stå på backen jag. Du tränker inte, du tränker inte svev, sen tränker du inte tryck på... Ja, vad fan, säger han på luften, han bouncer på luften. Åh! Han dödde, tror jag. Ja, han dödde. Ser du med helikopter där? Ja. Och det är tre styck. Ja, det är tre. Han spratt upp i luften för han döva. Okej, du är kanske ejected här på grund av att jag är på sån fel sida. Vänta, to left passenger seat. Du, vi säkert ejected nu, hur kommer jag då? Guys, can you shoot my friend on the ground? Yes, okay, I'm then. Sorry for the death. Boss on the drop this side. You can kill him if you want to. Wait. Okay. Okay. Start jägaren, herregud. Bara sälj rest då. Nej, okej. Okay. Jag bara executed den. Ja, det är lite ganska spawn igen som kommer tillbaka. Ja. Ja, nu sprätter helikopter deras. Åh, oh, fy fan, du är nästan ödelagt. Åh, oh, herregud. Hvis jag hade sprängt upp våra så hade jag fan klickat på det. Då har jag drabbat alla samman. Det tål ju en del. Jag är allerede 200,000 för mig. Åh, oh, herregud. Thank you, guys. Jag ligger spel nu, på de skogen. Thanks, guys, varför man drabbat han? Då du har. 950,000. Åh, oh, herregud man. Och det är fortsatt 12 stycken igen, och jag har nu reställt halvparten. 1,2. Allerede gått i plus, för att säga sånt. Vi är snart uppe i 2 miljoner här. En och en halv. Och nu har vi, jag kan säga, jag vet inte hur många miljoner vi har nu, men jag kan 1,8 mil. Är det helikoptrar eller? Mhm. Yep. Jag går bara till den byn rätt vid sidan av oss, jag. För det är så lätt att landa, det är så vanskeligt. Men jag har inte ut av pengarna in på kontoen sedan jag ska logga avhåll. Jo. Men det är lite dumt att landa i den byn. Ja, du alltså, kommer du in på senare ikväll eller? Jo, jag kommer in på senare ikväll. Ja. Bara gör det då. Jag kommer så cirka hem 11:30, så jag impar kanske sån kvart på 12:00. Okej. Så jag impar då. Ja. Så bara fixa med den här delningen imorgon. Du måste ju komma du har. Jag fick mig vara fick ner. Nu är jag 1,8. Okej. Okay. Kommer dock att tillbaka imorgon så jag bara jag har en ifrit nu och jeg har der sniperen 500,000, jeg hadde helt glemt meg. Du hadde jo kommet ikke på meg da. Ja, faen. Åh, vent, er det helikopteret som var med oss? Hva faen? Nei, de skal opp oss da, jeg. Jep, vi tar en annen. Tell dem med gunståren. Ok. Ikke noe risk, jeg. Nei, du, det følger etter oss. Ja, jeg ser det. Men det kan bli mye senere enn vår, altså. Det går fint, det. Ja. Lenge får vi inn på konto. Og det er sånn, vi har ikke... Jeg har den der... maskingevær, og jeg sitter her på en side av helikopteret, bare sånn. Du, nå bør det sånn her skikkelig heavy maskingevær opplegg. Ja, det er muster sånn redd i de der styggene. Ja. Hva faen?